Julkalendern presenteras av Kiruna Guidetur. God morgon allesammans och välkomna till den här julstugan. Och idag så är det inte jättemånga dagar kvar till jul. Men det ska jag göra idag, där vi ska svara på era kommentarer som ni ställt till oss. Samtidigt som vi ska måla varsitt julljus. Åh, kul! Ja, det är soffhäng idag alltså. Och frågestund med Team Galant och alla här. Det blir ju kul. Det blir kul. Och vi gör julklappar. Vi kan ju bort de här ljusen. Det är massa grejer vi bockar av här. Men det är inte vem som helst som ska läsa upp frågorna. Utan jag har en speciell person som jag ska ringa nu då. Jaha. Är det på länk vi snackar idag? Lite på länk här. Så då tar jag och ringer någon person här. Är det någon kompis? Tomten? Ska vi se om han svarar då? Eller om han är upptagen. TT alltså, Tobbe Tomte. Det är Tobbe Tomtevän. Du ringer och stör han mitt i... Hallå, där Team Galant och Sara Hanna här. Som är från julstugan, hörde oss. Ja, är det Tomte då? Hallå? Det är Tomte. Det är tomten. Hej, mina favoriter. Han kollar på Team Galant. Hur mår ni? Är det bra? Vi mår bra, men jag har bara en viktig fråga. Ja, kör på. Har Edvin varit snäll i år? Edvin har varit snäll. Ja, det vet jag tusan. Alltså. Nej, han är inte övertygad. Nej, exakt. Tomtefar alltså. Var snäll mot mig. Ja, vi får väl se hur det blir med det. Men tomten, vi säger så här, jag lägger ner det här på bordet och sen så kan du snart börja läsa första frågan här till oss. Och sen så kan vi börja måla lite ljus Lägg då. ner mig där. Kul. Jag ville få nästan handsvett nu för jag blev så nervös för Tomte Släpp börjar med det julklappar. nu, Edvin. Här kommer första frågan och det är från Theo Wennergren. Och han undrar, vad har varit den roligaste videon ni spelat in i år? Den roligaste videon vi spelat in i år, Ja, precis. det måste ändå ha varit... Nej, alltså jag skulle ändå säga när vi utforskade med multimeter för första gången. För det var bra väder, det var bra fiske och det var bara roligt. Det hände mycket saker också. Jag skulle nog, jag håller med dig, den var riktigt rolig. Men när jag fick min t-shirt och så där, så det känns som det enda jag tjatar om. Men det var så sjukt häftigt när jag fick min t-shirt. Vad gör du Tobbe? Jag känns som Sara här. Ja, du vill vara som mig nu helt Jag plötsligt. bara spräcka färg. Akta tomten i telefonen där slutar du liksom. Nej, men jag tycker nog när vi hade det där drömfisket i våras så fick massa stora gäddor. Men jag tyckte inte det var roligt. Det var mer... men det var spännande. Det hög meter i varje kast, men det var inte kul. Nej, men alltså, det var spännande, det var ett äventyr och det var intressant. Men det var inte så... Alltså, det var ju roligt också, men det var inte... Nej, jag tycker det var sjukt kul. Ni säger så. Vad tycker ni då? Vad tycker vi har varit den roligaste Alltså, då? det tycker du, är Hanna? lite svårt att komma på, men den roligaste, men också stökigaste videon skulle jag säga när vi... Bäcköringsfajten, vad gillar du? Nej. när vi fiskade med alla beten från förra årets julkalender. Ja, den hade jag nästan förträngt. Ja, men jag tyckte att det var... Jag blev ju liksom nitad i huvudet av Edvin gång på gång. Men det var ändå kul. Det är faktiskt min roligaste video. Jag håller med, den var en rolig inspelning. Även fast fisket inte var på topp så var den väldigt kul. Ja, det tycker jag. Galet. Kul. Bra svar. Och jag tycker att vi kör nästa fråga på en gång här. Och det är Elsa Hagevang som undrar, hur länge har ni fiskat tillsammans och hur lärde ni känna varandra? Ni kan börja med eran story. Jag och Tobbe har fiskat med varandra sen... när var det Tobbe? Typ 2011. Ja, det var nog första Det var ju gången. jättelänge sedan nu. Ja, vad är det? 12 år sedan då? Eller någonting sånt. Eller ja, inte bra på matte, men många år. Vi träffades ju via de lokala fiskeklubbarna, kan man säga. Exakt. På sån här gammal hedlig fisketävling när man åkte ut och metade eller pimplade eller sådär. Ismet efter gädda var det med. Men då träffades vi, men vi sa hej till varandra, men det var inte så mycket mer. Nej. Men sen 2011 där så började vi båda göra fiskefilmer på YouTube. Och vi bodde ju jättenära varandra. Och det är ju inte så många andra som gjorde fiskefilmer, så det blir naturligt att man skrev tja, ska vi åka ut och fiska och göra fiskefilm tillsammans. Ja, så gjorde vi det. Och sen så... Det var ju inte så att det kryllade av kompisar som åkte ut och filmade när de fiskade liksom. Nej, särskilt inte i närheten av oss. Så jag fick ju ta dem som fan. Förlåt Tobbe. Men ni har inte tröttnat på varandra än då? Nej, det har vi inte. Det är ju tur. Inte på fisken heller.
Nej, det är väldigt tur det. Ni då? Vad träffas ni? Eller? Nej, men vi har ju varit bästisar sen gymnasiet, jag och Hanna. Vad är det då? När gick vi ut? 2015? Jag vet faktiskt inte vad jag har gjort. Men vi har inte... Nej, jag och Tobbe, du satt och tog bort dina grejer. Ja, Jag såg det, men det skrattade lite. Det blev inte så snyggt, eller? Nej, men vi har känt varandra sedan 2014. Men det har inte kanske. fiskat sen dess. Nej, jag började fiska. Sara fick ju mig att börja fiska. Och det är... Vi började jobba för ungefär, gratis. Ja, ungefär 3 år sedan. Ja. Och har ju, Tobbe, vi har ju känt varandra ganska länge också. Sen du började jobba egentligen. Vi har ju fiskat sen dess. Inte så mycket, men... 2013 typ. Ja, mer, alltså, ja, det är lång tid. Det är väldigt lång tid. Det är ett långt gäng här. Långt gäng. Ja, det kan man säga. Ja. Kul. Ja. Och då har vi Lukas som undrar, hur kom ni på namnet Hörsel-August? Alltså Hörsel-August, han har ju en liten egen historia har han. Men allt började väl med när vi skulle ut och fiska en gång. Och han skulle fixa en bil eller någonting så vi skulle traila båten med. För det var så här naturramt, det var halt, vi behövde fyrhjulsdrift. På den tiden hade vi inga Subaru. Så att August kom ju där med en sån här fyrhjuling typ. En sån här Gator heter de, en fyrhjuling med flak och sen tak på. Ja. Och då hade han ju hörselskydd på sig. Och sen så typ glömde han ta av sig hörselskydden, så han hade dem hela tiden. Så han blev, efter den dagen så bara blev han Hörsel-August. Jag tycker det är ett bra namn. Ja, och han kör motorsåg och sådär och då har han också på sig hörselskydd. Han är en riktig bonde. Nej, det är inte bonde. Saken är att jag tycker inte om längre att bli kallad Hörsel-August. Varför då? Nej, jag vet inte. Gå in och kommentera Augusts senaste bild och skriv hej Hörsel-August. Gör det. Ja, bra Sara. Snälla, gör det. Ja. Ja, det blir bra. Nu kanske han börjar använda sina peltokåpor igen. Ja. Next question, och det är Abbe Hockey som undrar, när började ni med YouTube? Vi började med YouTube, jag tror jag laddade upp första filmen 2010, bara för att det var roligt. Jag också tror jag. Det var ingen fiskefilm. Men jag tror 2010 någonstans, 10-11 så laddade jag upp någonting. Jag tror det var typ när jag körde cross eller något sånt. Ja. Men ja, det var länge sedan. Och jag Men började med fiske var väl egentligen typ 2012. Men ni hade väl er Team Galant YouTube då, va? Ja. Var det då? Nej, 2012? med 12 startade vi Team Galant. Eller vi började ladda upp gemensamt. Innan var det bara jag och lite andra kompisar. 2010-11 där var jag och andra kompisar. Ja, du var bara en bebis då. Exakt. Ja, var jag där? Ja. Det var jag nog kanske. Alltså jag har ju jobbat längst tid på Kanal Gratis, tror jag. Alltså sen det började egentligen. Och har ju varit med, alltså om man går långt bak i arkivet så kan man hitta några riktigt hemska videos faktiskt på när jag var liten. Jag vet, det kanske också var år, när kan det vara Tobbe? Något år innan du började då? Ja, 2013 kanske. Ja, 2013 kanske. Så det är ändå lång tid. Jättelång tid. Kul. Då har vi Viggo som undrar, hur länge brukar ni vara ute och fiska? Och hur lång tid tar en inspelning? Nej, men vi var ute och fiskade, det beror ju helt på. Det är allting från en timme till, man kan ju vara ute en vecka och fiska om man ska fiska karp eller en brax eller någonting. Men det brukar ju ta ganska lång tid ändå när vi är ute och fiskar liksom. Man tror ju bara att vi kanske åker ut och sen så bara stannar vi någonstans och bara drar upp massa fisk. Men det är inte alltid det är så lätt. Så ja, vi brukar ju köra ett par dagar sådär. Men vi brukar väl vara ute i genomsnitt då. Vi ska fiska gädda en dag, så 12 timmar kan. Ja, ungefär. Och sen så en inspelning brukar vi alltid göra på 2 dagar. Så 12 gånger 2, 24 timmar. Och sen så är det restid och upp med båtar och ner med båtar och upppackning av utrustning och sånt. Och... Ja, det blir mycket fiske alltså. Mer tid än vad man kanske tror faktiskt. Ja. På en Ja. video. Ja. Då har vi en som heter Zenik som undrar, varför heter ni Kanal Gratis? Bara undrar, har du tänkt på det överhuvudtaget? Var fick ni namnet ifrån? Det var inte vi som kom på Kanal Gratis, utan det var vår chef. Och han ville ju starta en YouTube-kanal som det var gratis att titta på filmer. För förr i tiden så alla filmer som man kunde se på fiske var tvungen att köpa en DVD. Och de kostade ju alltid pengar.
Men han ville starta en kanal som det var gratis att kolla på YouTube-filmer på. Eller fiskefilmer. Alltså kanal gratis. Precis. Och anledningen till att det inte var just fiske i namnet var också för att i framtiden att det skulle vara öppet för annat. Inte bara fiske utan jakt eller vad som helst, motocross. Men det blev bara fiske. Ja, det var det roligaste. Hanna, nu målar du på bordet Ja, där. men det var väl inte, var det jag som la den där verkligen? Eller var det Edvin? Ja, du sa du ner i alla fall. Skyll dem på mig, jag var inte så nära. Ja, och nu har jag en fråga som väldigt många undrar och det är hur får Team Galant så stora och så många fiskar? Det man ska göra är man ska fiska i jättemånga år. Då ska man snacka med folk som är ännu bättre än själv och sen ska man följa med folk som är ännu bättre än sig själv och sen så blir man bättre. Och vi har ju fiskat så många år nu så vi vet ju exakt vilken plats, vilken tid, när, var och hur vi ska fiska. Så vi gör inga inspelningar när det är för osäkert. Utan vi vet, ja det är vår, ja då är det den sjön som fungerar bra för gädda just nu. Så åker vi dit och sen får vi mycket fisk. Bra tomten, det var en fråga från tomten va? Jag vill ju... Jag vill ha mer fisk liksom. Jag undrar vilken som är tomtens favoritbete då? Ja, det är inte så himla svårt tror jag. Det finns ett bete som heter Flat Nose Mini och det brukar alltid funka tycker jag. Tomten gillar ju dig Det Edvin. kunde man tänka sig. Han kanske har en egen så här flatnose-verkstad där med nissarna typ. Bara gör asmycket flatnose. Som folk får i julklapp. Vem Ja. vet? Ska vi se här tomten, vi börjar bli klara. Har du någon mer fråga till oss eller är vi nöjda där? Nej, jag tror att vi är nöjda där med alla frågor faktiskt. Det är full rulle här i tomteverkstan så jag måste springa iväg och kolla så att nissarna sköter sig. Ja, hej då tomten! Hej då! Hej då tomten! Hoppas jag får många julklappar. Hej då! Inga paket till Edvin. Massa. Men ljusen är klara. Ja men vad fina alla blev. Ja, faktiskt. Alltså Jag om man skräm. tittar på dem i mitten så de var ju ganska bra där. Den enda som var godkänd tycker jag var Hanna. Yes, Faktiskt. godkänt. Och därför får jag faktiskt öppna en lucka idag. Så fram med kalendern. Ja. Jag öppnar däckor varje dag. Det lät som att du aldrig har fått öppna Hanna. Men du har inte gjort något annat än att öppna. Nej, det är mitt jobb. Det är ditt jobb. Vad är det? Det är 16, då tar jag sönder månen. Blir det dåligt gäddfiske då? Fullmåne, ingen fullmåne längre. Nu kör vi. Kör. Way! Vad- Savage gear. Bob här. Det är ju Liknande. en Gravity Twitch. Oj. De här är heta. De Nej. är riktigt se på heta på färgen. Björk. Löjfärg typ. De Alltså, är det ju- här är... Superbra när det är både kallt i vattnet och varmt i vattnet för jag tror den har väldigt bra häng. Så du kan fiska den sakta och sen så bara, eller snabbt och sen så bara pausar det och då står det typ stilla i vattnet och sen kommer de köldstilla abborrarna eller gäddorna och bara slukar den. Eller om det är varmt i vattnet kan du ju liksom bara inte göra de där långa pauserna. För gör inte, Suspending är den. ja, men gör inte skeden att den går lite ner när man fiskar den? Och lite eller? grann. Ja. Men liksom även åt sidorna, uppåt och ner lite överallt. Och så gör man spinstopp så bara hänger den så. Ja. Och då kommer fisken och klipper. Så den här kan man använda hela året runt egentligen. Kan man inte trolla med sån där också? Jo, det kan man. Absolut. Om det är lite grundare. Jag tror inte den går ner så djupt då. Men jerkbait, alltså ryckfiske så, det är en riktigt helt till. Mångsidigt bete. Ja, vad kul! Ja, det ska bli bra. kul att testa. Grymt. Då får du den för du vill testa den. Jaha, tack. Där Får du fick dra jag. en stor Varsågod. abborre fram? Ja, det ska jag göra. Tack snälla för alla frågor och för att ni har tittat idag. Vi ses imorgon igen. Gör vi. Hej då! Hej då!